det var ett bra förslag. Jag har inte spelat den. Nu har jag fått den här. Hallå, vi har avslutat budgivningen på första. Ja, kanske inte har auktioner i Norrköping. Jag vet inte. Har inte auktionsrundan varit där? Förstår du, det här är alldeles fantastiskt. Det är original med... Men här har hon ju förstört genom att rita på det. Alltså, jag är inte säkert att jag kommer ihåg det, men... Vi hjälper dig! På att spela gitarr? Nej, det är inte. Låtsas som inget. Woho! Jag bara. Det är bara en fjäril under din kjol. Under din kjol.